Hej, nu har avtalsrörelsen 2016 satt igång på allvar. Kraven från industrins parter har utbytts och vi tänkte kort sammanfatta detta. Åke. Utgångspunkten är att vi är bekymrade. Vi är bekymrade över att vi har tappat i konkurrenskraft genom att haft för höga kostnadsökningar i relation till omvärlden under flera år nu. Och det visar sig att industrins produktionsvolymer minskar och produktiviteten har inte förbättrats. Därför så har vi sagt från vår sida att vi behöver komma till avtal den här gången som är mycket lägre än tidigare. Klart under 1% har vi sagt. Vi måste prata om konkurrenskraften. Hur ska vi förbättra det för våra företag? Hur ska de klara konkurrensen? Dels utomlands men också på hemmamarknaden där vi faktiskt har utländska företag som kommer och konkurrerar ut våra företag. Det här med nivån på löneökningarna, det är den mest prioriterade frågan för oss i avtalsrörelsen. Vi har sett att produktionen av livsmedel i Sverige har sjunkit mycket. De senaste 5 åren har vi tappat 18%. Och den här trenden måste vi bryta. Vi får inte glömma att vi har inte haft någon inflation alls under en lång följd av år. Och all den löneökning som har skett har ju faktiskt varit reallöneökningar. Och då är det ju konstigt att tänka sig att när industrin förlorar i konkurrenskraft och de anställda vinner i köpkraft, att då fortfarande ställa väldigt höga krav på reallöneökningar. Det pratas nu om ett ettårigt avtal. Är det bra? Eva? Grunden är ju att vi tycker bättre om långa avtal. Det ger en stabilitet till våra företag, de vet vad som gäller. Men det är ju såklart en fråga om vad det kostar. Vi får alltid betala lite för en arbetsfred, för vi vill inte ha konflikt. Men vi inte vill betala särskilt mycket för att det ska bli ett långt avtal. Och då lutar det mer om att det blir ett kortare avtal. Och flexibilitet, det är ett nyckelord, vet jag, från er sida. Vill du utveckla det lite grann? Vad betyder det? Jo, men det är väl två saker framförallt vi har lyft fram. Det ena är att vi får kostnadsökningar som är rimliga. Det andra är att vi kan variera produktionskapaciteten upp och ner efterhand som efterfrågan varierar upp och ner. Och där har vi velat föreslå ändringar i våra avtal som innebär att arbetsgivaren kan lägga ut arbetspass på ett friare sätt och därmed möta efterfrågeförändringar från omvärlden. Ja, utöver det som Åke tog upp här så kan vi peka just på ingångslönerna i avtalen. De är höga i just våra avtal. Även om de är lite lägre så tror jag att det kan vara en prioriterad fråga. Och de skapar ju då problem att jobba med motiverande lönesättning. Att premiera de som har gjort goda insatser under året. Mm. Lars? Mm. Teknikutveckling och innovation är ju stora och viktiga konkurrensfaktorer hos våra medlemsföretag. Och vi märker ju nu hur det är en skillnad jämfört med förr när både kompetens och teknik på ett helt annat sätt finns även i andra länder. Så då blir prisfrågan och kostnadsfrågan desto mer kritisk. Mm. Eva? Det är viktigt för de branscher jag företräder att ha verksamhetsanpassade lösningar. Vi måste gå ifrån att man löser allting i centrala avtal till att man kan göra det på lokal nivå istället. Antingen med det lokala facket eller med individen. Åke, sammanfattningsvis. Ja, vi har framför oss, tror jag, en ganska tuff avtalsrörelse. Vi måste vara klara sista mars. Vi börjar så fort helgerna är över med våra förhandlingar och är vi inte klara sista mars, ja, då är det väldigt oklart vad som ska hända. Nu måste vi se till att vi värnar industriavtalet också den här gången. Tack för att du kom och tack för att du tittade.